Karl Persson. Klara Persson som vi ser i branten. Där släpper vi iväg åka nummer 89. Som ligger på en tredje plats inför andra åket. Där har vi Agnes Bergstrand, Sollentuna i mål på tiden 41.49. En total tid av 1.28.56. Det lägger dig på en andra plats så här långt. Vi har startat åkare nummer 86, Emma Arendt, och på start har vi åkare nummer 85. I mål tar vi nu till det där med från Hudikalpin på en tid i andra åket. 38.51, 1.15.93 totalt, och det lägger dig på en första plats så här långt. Närmast mål är Emma Hamrén från Åre som vi har, och på start har vi åkare nummer 80, Signe Fein från Sundsvall. Men på väg mot mål har vi Irma Hamrén som går i mål där på tiden 47.41 i andra åket, en total tid av 1.43.53. En sjätte placering. Signe Fein. Där släpper vi där åkare nummer 80, Signe Fein från Sundsvall, och på start har vi sen åkare nummer 89, Moa Andersson från Sundsvall. Övre delen av branten är det Signe Fein som vi ser. Runt här. På start. I mål har vi Ida Nyberg, Gunnestaden på en tid av 49.43. I andra åket 1.38.22 totalt. Det lägger dig på en 13:e plats.